Som du ser, Jimmi Bredahl bokser med det danske flagget på buksene. Han southpå. Oscar De La Hoya rettvendt I de gule buksene. Det skal ikke kunne tas feil av disse nå. Man kan forvente at Oscar De La Hoya skal prøve å presse Jimmi Bredahl hele tiden. Jimmi I et fantastisk godt syke. Han godt trent. Han har ligget I Houston I lang treningsleir. Han har ligget I Los Angeles I 6 uker. Så formen, den skulle ikke man ha noen ting å utsette på. Eller Hoya, litt avventende forløpig. Studerer nok mesteren Bredahl. Satser på billig svinger den tidligere olympiske mesteren. De La Hoya, ei! Så går Bredahl på rumpa med en gang. Får en direkte høyre. Bredahl I gulvet allerede. Jeg tror han var mer enn overrasket, Sigmar. Ja, han blir overrasket, det. Men det ingen farlig, ingen farlig. Der gang igjen. Det kan være at Jimmi Bredahl har vært litt for spent. Oscar De La Hoya går på som bare det. Bombarderer Jimmi Bredahl med både venstre hukker og høyre hukker og slag til kroppen. Og Jimmi Bredahl går tilbake og rystet. Han litt rystet nå. Håper han klarer seg ut første runde. Blir litt varm I tøya nå. Et minutt igjen av første. Oscar De La Hoya stormer på. Og Jimmi I problemer hele tiden under et minutt igjen av første runde. Ai, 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 hvilken dårlig åpning for Jimmi. Ja, han sprang på en direkt høyre. Det gäller för Jimmi att rida ut den här stormen. Men han går på den här högen hela tiden nu. De La Hoya gör det han ska göra mot en southpaw. Han slår direkt till höyre. Och det har varit effektivt. Väldigt effektivt här I öppningen. Ser det kanske ut till att Jimmi ska klara sig ut första runden. Ja, det bör. För en chocköppning detta blev för vår danske vän. De La Hoya satsar med en höyre sving, bommer. Nok en gang direkt høyre. Så har han klart seg I første runde heldigvis. Jimmi Bredahl. Men hvilken åpning av Oscar De La Hoya. Her inne hos Jimmi. Sveal McCoy med ryggen til. Hans trener Paddy Byrne utenfor ringen. Og de jobber desperat for å motivere Jimmi Bredahl igjen, vil jeg formode. Ja, det ser ikke bra ut for Jimmi det. Nei. För att La Hoya träffar så väldigt bra med sin höger alltså. Jag såg vi den höger som fällde Jimmi Bredahl. Vi får nog ett bild av det ovanifrån. Står gott. Ja, var lite gal bjälsning likväl från La Hoya sin sida, men det var nog till att fälla Jimmi Bredahl I första runda här och det är 10-8 till De La Hoya. Ja. Det Här gäller det för Jimmi att börja slå tillbaka. Gäller. Vi är igång med andra runde. Vilken öppning för The Golden Boy som nu säkert är så full av självtillit som man kan vara. Och vi hoppas då att Bredahl kan komma sig och ja för att säga det på boxningsspråket överleva någon runder. Roberto Alcazar, som De La Hoyas trener, skriker I hans hjørne. Veg der fra side til side. Så kommer Jimmi! Og Jimmi har rystet De La Hoya! Gå på, Jimmi! Gå på! Jimmi Bredahl rystet De La Hoya! Ja. Nå får vi se da. Kom igjen, Jimmi. Nå blir jeg helt ivrig. Jeg får bare beklage, men Jimmi Bredahl har De La Hoya på. Nok av strand han også. Hvilken comeback av Jimmi Bredahl her I andre runde. Men så kommer De La Hoya.
Aj, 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 direkte høyre igjen fra Bredahl. Han satser hele tiden på denne direkte høyre. Men nå vet vi og har sett at Bredahl sårbar. Jimmi Bredahl har klart å ryste han. Så det bare omgjøre for Jimmi og kjempe seg tilbake. Prøve å få opptak igjen. Ja, det är som sagt var det jag sa att Jimmys chans är att han börjar slå tillbaka. Och det gjorde han nu ett tag och då fick han faktiskt ett par träffar på La Hoya som skakade honom redigt. Vilken upptakt till den här. Härlig fight att börja med det. Men det är som sagt var Jimmys chans är att han slår tillbaka. Där kommer han. Han skakade La Hoya rätt kraftigt ett slag här. Han gjorde det. Så kommer han tufft tillbaka. Men han blir truffet där och så kommer La Hoya in. Igen och igen är det. Aj, aj, aj. Han är nere nog en gång men han viker till sitt hjörne att han är okej. Domaren, Lumoret är där borte. Jimmy säger han är okej. Här blir det dystert både den ena och den andra. Så kommer De La Hoya fort tillbaka igen. Träffar med väldigt mycket av det han slår. Han måste slå tillbaka Jimmy om man ska kunna klara sig annars går det inte. Vi vet det fra før när Jimmy Bredahl är såret och är lite rystet så kan han själv vara farlig. Ja, just upp till nu så verkar ju matchen väldigt ojämn, men kan Jimmy. Ja, där gick omgången. Där gick omgången och Jimmy klarade sig också ut den runden. Han klarade sig ut den runden också. Men De La Hoya hade han nede och man må igen sätta 10-8 till De La Hoya. Nu jobbar de desperat i hörnet till Jimmy Bredahl. Jimmy Bredahl ser frisk och upplagt ut, men och här kommer reprisene. Ja, det är ju, men alltså La Hoya slår en rak höger som kommer bli besvärligt för Jimmy hela matchen alltså. Nära våra. Och sen får som jag säger, det är Jimmys chans att han slår tillbaka. Han får inte ställa sig så här. Kan också vara att han är lite rystet i det ögonblicket så han inte klarar att slå tillbaka. Men vi är igång med tredje runde i den här VM-kampen i lättlättvikt. Oscar De La Hoya och Jimmy Bredahl. Kom igen, Jimmy. Vis dem lite dansk sisu här nu. Vis att du kan fighta tillbaka. För du vet vi kan när du blir rystet, du blir såret. Inte ha för mycket respekt för The Golden Boy. Så kommer han. Så kommer han pröva sig själv med direkte vänstre. De La Hoya prövar att krypa samman närmast som en katt för att komma till med sin höger igen. Ja, det är det är som sagt var Jimmy chans att han slår tillbaka nu och att han inte bara ställer sig still för att La Hoya är hård när han börjar dra på honom med krokarna. Jimmy må vara aktiv som Ingmar säger. Han må vara aktiv och gå på. Rör sig mycket. Beväger sig mycket från sida till sida, ut och in. Och pröver. Som vanligt, som Ingmar alltid säger, var det först ute. De La Hoya kryper samman igen. Så kommer De La Hoya igen. Och Jimmy klarar att ta tak runt De La Hoya. Det är, ja, det är ju nu chans att han kommer undan genom att gripa tag. Men att slå i bästa garden. Går Jimmy in med hodet och bägge två får lite tidsnack till för att gå in med lavt hode. Jag syns Jimmy har varit tuff. Han var tuff och kommit sig tillbaka.
Litt stille. Venter på nok et angrep, enten fra De La Hoya eller fra Jimmi. Skulle ønske det var Jimmi. Her kommer Jimmi. Ja, det gjelder at det var Jimmi. Om man kan få inn en perle på honom så skulle han... För just nu är La Hoya ohygglig alltså. Det är La Hoya som är på hela tiden. Vi kan väl inte förvänta att någon av dessa två är i dålig form. I alla fall inte La Hoya. Jag tror heller inte Jimmi Bredahl. 10 sekunder igen av tredje runde. Jimmi förhoppningsvis klarar sig också ut den. Men så långt så är det De La Hoya time för att se det slik. Ja. Det är ingen snack om saken att här får Jimmi verkligen komma med någonting extra om man ska hänga med resten av matchen. Då var han ned i källaren som jag säger för att hämta lite extra krafter. Jimmi Bredahl. Ja. Här inne hos De La Hoyas corner. Corner säger jag. Det står, sa jag för det står där. Hjörne. Roberto Alcazar, som är hans tränare och har varit hans tränare beständigt, så har de smört vaselin in i ögonen på honom. Kunde inte smöra lite till så han ser dåligt. Dålig spök. Men får man vaselin på ögonen så får man fort ett dubbelt syn. Ja, det är väldigt besvärligt när man får vaselin på ögat för det går inte på väg eller på ett bra tag. Men man ska väl inte önska att de ska bli defekta för att de ska... Nej då. Det ska vara en fair match. Jag förstår det. Så vi igång med fjärde runde. Det är klar poängledelse till De La Hoya. Bara hoppas på att Jimmi klarar att komma tillbaka. Träffa med en fin vänster lite långt nere kanske. Jag tror den skrubbet akkurat på hakespissen till De La Hoya. Träffar De La Hoya. Hjørne til De La Hoya vil at han skal gå på hele tiden. Bredahl må svare. Så går han inn med 10 høyre øppekutt. Venstre øppekutt, mener jeg. Han er jo salt på. Ja, det. Men det er jo, jeg tykker det verker, verker kattens lek med råttan. Ja. Tyvärr. Så långt så har det varit det och det är det också poängmässigt, men Jimmi hade trots allt De La Hoya rystet i runde nummer 2. Ja, det var ju De La Hoya. Bredahl håller så gott han kan för att komma sig. De La Hoya är virkelig på hugget i kveld. Han ønsker mer enn noe annet å bli verdensmester. Jimmi Bredahl, vi vet han har et godt fighterhjerte. Og han bør ønske mer enn noe annet å beholde sin VM-titel. Svarer han med fin høyre jab, Bredahl. Ser det ut som De La Hoya har mistet respekten helt for Jimmi, om han noen gang har hatt det. Ja. Han er fullstendig overlegen. La Hoya, det... Jimmi verkar helt chanslös alltså. Och kan han... Kan han hålla sig på distansen så här och klara sig så är det under. Bør det komme noen slag fra Jimmi sin side, ikke bare la seg angripe av De La Hoya. Der kommer en fin høyre jab. Vi tar med oss det vi kan nå. Jimmi er i alle fall i bevegelse, kommer seg under slagene til De La Hoya. Dette er virkelig to gjennomtrente gutter vi har i ringen her nå. Nok en runde til De La Hoya, dessverre. Ja, det er ingen sjanse.
I alla fall inte så långt. Än så länge. Vi får hoppas. Hoppas på underverk. Det gör vi. Vi hoppas på underverken. Oscar De La Hoya, som har alltså boxat 11 kamper, vunnit 10 gånger på knockout i sin sista match mot Valenzuela. I sin sista kamp mot Valenzuela, ja, så var han själv nere före han klarte att slå ut Valenzuela. Ja, Jimmys chanser är det som sagt var att han rör på sig, och när han dyker in att han slår tillbaka. Han får inte gå in och ställa sig med händerna för huvudet så där, för att La Hoya är obeveklig där. Ja, ja. Jimmy Bredahl. Det är bomästaren som blev mest alltså i september 92. Där vinner Daniel Lundas på poäng i idrottsparken i Danmark. Det är igång med femte runde. Det är tempo som De La Hoya har satt upp, ett stort tempo. Man skulle kanske kunna önska sig efterhvert att De La Hoya skulle bli trött. Och det träffade med en bra, med en bra uppekutt. Jimmy träffade med en jättefin uppekutt och tydligen skakade han. Och då är Jimmy på hugget här och har rystet eller höja. Ja, det var en fin uppekutt han träffade med. Nu får han akta sig igen och höja sans kommit igång. Kommer den höja igen. Han prövar att löffa upp Jimmy Bredahl lite, och Jimmy prövar att låsa upp den höja. Och med en gång så buer publikummet mot Jimmy, fordi han prövar att låsa upp De La Hoya. Så vi får se lite mer av Jimmy då, att slik öppning som han hade här i femte. En del personer som har ment det att hvis kampen blir lång, ja, så vill kanske Jimmy Bredahl ha en liten chans. Men rent oddsmässigt, ja, så står det 30-1 i favör av De La Hoya. Ja, det är ju Jimmys chans här att han kan röra på sig, hålla sig undan och försöka komma med någon kontring utan någon sort. Han har träffat ett par gånger och de har märkts. Ja, och nu har trots allt Jimmy bevisat att han kan ta emot slagen till De La Hoya. Selv om han har varit nede, så har han kommit upp igen. Kommit tillbaka. Och har också klart att ryste till Golden Boy ifrån Los Angeles. Men La Hoya är överlägsen alltså, det får jag säga. Idag verkar otroligt mycket starkare än vad jag sett honom tidigare. Jag har ju tyckt att Bredahl har varit ganska stark under boxen, men han verkar nästan som på klassen under. Ja, det har jag upprinnelig. En lätt välteväktig. Det är två klasser under vad han vanligtvis boxar i. De La Hoya. Han har ju klart att pinna sig ned till väktgränsen, och det gjorde han i morges. Mogens Palle klarte det underverket. Och presse Bob Arum till att ha invändning i dag morgens klockan 8. Bob Arum ville ha det igår kväll. Och Mogens Palle satte fötten ned och klarte att presse igenom slik att invändningen blev i dag morges. Och De La Hoya klarte det. Selvfølgelig. Men dere skal vite det at det er egentlig to vektklasser under hva han vanligvis bokser på. Her ser vi Chuck Bodak oppe i hjørnet til De La Hoya, denne meget spesielle cutmannen. Mannen. Blir litt halvveis engelsk og norsk her innimellom. Litt svensk også. Vi får leve med. Ja, låt oss hoppas. Holde tummerne for Bredahl her nu. Den kan hålla undan. Där är vi igång med sjätte runde. Poängmässigt så är Jimmy hopplöst efter.
Men vi kan hoppa. Vi lever i hoppet. Ja, han är hopplöst efter och han är hopplöst underlägsen. Men vi har sett att han kan rysta De La Hoya. Blir matchen lång så kan det vara att det är Jimmi Bredahl som blir den starke. Jimmi har trots allt varit uppe i 12 runders kamper två gånger tidigare. En gång för i en 11 runders. Så på den måten blir han rystet igen av först en vänster hook. Så direkt till höger. Hej! Jimmi Bredahl låser upp omgång för buing igen. Nu är De La Hoya på hugget. Bredahl upp och dansar lätt. Och bort ifrån... Ja, det är hans chans till att han rör på sig. Och kan dyka in och slå några slag. Nej. Jag är förvånad att La Hoya är så fruktansvärt överlägsen. Han verkar väldigt stark, ja. Nu har Jimmi begynt att blöda näseblod. Bör han pröva att svara lite, han pröver att finna mönstret sitt, han pröver att finna rytmen sin Jimmi. För att pröva att svara på angreppet till La Hoya. Vet nog inte helt vad han ska göra. Ifrån detta konstante presse. Ifrån La Hoya. Kommer La Hoya igen för fullt. Sit down. Ja, beklagar Ingmar får lite problem med folk som sitter föran här. Kommer La Hoya igen. Och där är stort sett enväs körning. Men vi hoppar att Jimmi ska kunna komma tillbaka. Men, ja, men La Hoya verkar obeveklig och kolossalt fin kondition och allting sådär, så att... Man har ju också ett fantastiskt psyke, denna gutten. Jag hoppas bara att Jimmi rör på sig så han slipper bli utslagen. En ny runda till Oscar De La Hoya, 10-9, och då står det 60 till La Hoya och 52 till på svensk till... Bredahl, mästaren, så långt i alla fall. Ja, nu är det så att man tycker att det finns inte en chans nästan att det ska kunna göras någonting här. Nej. Så vi får hoppas på underverk nu. Det får vi hoppa. Paddy Byrne är inne i hörnet för att... Men Jimmi är väldigt underlägsen. Ja, han är det. Paddy Byrne stoppar blodet till... i näsen till Jimmi Bredahl. Ja, hvis dere lurer på hvorfor vi innimellom blir litt forvirret og litt opphisset her, så er det fordi vi sitter i hjørnet til De La Hoya, og de har en tendens til å reise seg opp rett foran oss. Og da kan det komme et utbrudd, så dere vet det. Ja. Kanskje vi får se Ingmar i aksjon her igjen. Ja. Så er i gang med syvende runde. Ja, men han springer jo opp helt ogenerat. De ställer sig mitt för allting. Dytt han ned, Ingmar. Ja, ja. Så över halvvägs i matchen. Så kommer Jimmi, prövar Jimmi sig. Tre fram en höger hook och en höger uppercut. Så är det kanske Jimmis tur till att börja pressa. Oscar. Trafan med en tid uppercut, akkurat det han gick in. Det traf De La Hoya med en uppercut. Ja, det är ju det att
Jimmy, han går in och ställer sig bara istället för att försöka nypa till samtidigt. Och där träffar han bra på Lahoyas haka där med en vänsterkrok. Så ja, nyp till. Då kommer det Lahoya igen. Ja. Lahoya verkar obeveklig här alltså, men jag tycker Jimmy klarar sig riktigt bra just nu. Ja, han har haft en del god. Han har haft några fina slagserier inne på Lahoya. Så kommer men det Lahoya igen. Han slår inte Jimmy ut. Så Lahoya kan gå utan att behöva oroa sig för att bli träffad rätt in och börja banka på. Den här öppekött. Det Lahoya. Han virker så mycket starkare, så mycket större. Det är inte så rart som vi säger. Han är alltså egentligen två vägklasser längre upp. Men han har trots allt vägt in till gränsen. Han blir löpt av dagen. Klart att spisa upp ett par kilo. Ja, det är sad. Det är otroligt att Bredahl klarar sig så pass bra som man gör det. För att Lahoya är väldigt överlägsen. Är vi nu i närheten att kanske nu har gjort runda Ingvar? Finns det en chans att Bredahl kan få honom till att slå sig trött, men det är otroligt knappast. Ja, det var runda med syde. En runda till. En runda till Lahoya. Ja, utan tvekan. Ja. Han vinner överlägsen. Jag prövde mig på att säga att kanske du har gjort det bara för att liksom är lite dansk patriotisk. Nej. Vi ska vara riktiga domare så gott vi kan. Här är vi inne i hjörnet till De La Hoya. Så har vi då ändå fått ett bilde på piken i ringen. Ja, jag menar inte att säga det då, men vi har fått ett avståndsbilde. För det är hon som emotar applausen. I pausen i alla fall. Hur brukar Lahoya vara i? Lahoya är vanligtvis en lätt välterväkter. Jo, men jag menar i längden. Han går inte så många långa. Ja, han har gått alltså. En gång så har han gått 8 runder. Och det var den ene gången han gick på och vant på poäng. Och nu är vi inne i den 8:e runden. Så det är Jimmy Bredahl som har mest erfaring med lange kamper. Det är det ingen tvil om, men Nej, slå tillbaks. Ja. Bredahl må slå tillbaka, skall han vara med på det. Så har De La Hoya fått ett av de öjen. Kanske för gnällspik är han också. Gnällspik. La Hoya, han är en gnällspik. Försöker att klaga till domaren. Då kommer han. Så är han förbannad. Ikke slå etter jeg har sett break, sier dommeren. Lumoret. De La Hoya fremover og fremover. Hele tiden. Provoserer han ved å hoppe og danse når han får inte göra så. Han hoppar upp med axeln. En gång till så missar han ett poäng, säger domaren. Han vill markera att Jimmy Bredahl låser han upp. Det är rätt att göra.
La Hoya etter han hele tiden. Fremdeles nærmest enveiskjøring. Men jeg må jo si at jeg litt på en måte imponert at Bredahl har klart å holde seg på beina. Ja, jeg har aldri sett en ojevnere match i mitt liv, altså. Det var, jeg trodde aldri at det kunne være en sånn kolossal skillnad. Prøver publikum å klappe han frem. Eller har jeg Bredahl låser opp. Bredahl prøver mer og mer nå å blokkere kampmønstret til De La Hoya ved å holde seg unna. Bredahl forsøker ikke slå tilbake nesten, altså. En runde til. En runde til, ja, Ingvar. 80-70 etter 8 runder. Distanse, relax, distanse, ok? Ja, vi får vel ønske oss snart at Bredahl kommer litt tilbake. Han har vært bra i noen runder, hvor han har prøvd å slå tilbake. Og fått inn en del bra treffere på, ja, på De La Hoya. Det er hans... altså, det er... enda chansen at man slår tilbake i disse tilfellene. Som du ser nå, så kommer runde 9 opp. På en ganske så snygg måte. Hoppas Bredahl ser det så också. Ja, det får jag hoppa. Ser lite priser. Nu har Jimmi fått en ögonskada också där. Ja, där har de Paddy Björn i sitt hjörne, så där är det inte, där är det alltså det i trygga händer. Sätter La Hoya på igen. Nu är De La Hoya på okända marker. Han har aldrig varit ute i nionde runde för. Det har Jimmi Bredahl. Det är väl tvivelaktigt att det ska betyda något särskilt här ikväll. Ja. Men Jimmi har slutat att slå tillbaka fullständigt. Och det är rena döden. Så att, jag tycker att La Hoya verkar nästan som en tungviktare, alltså. Ja. I förhållande till en lättare kille. Otroligt stark. Han är otroligt stark, ja. Ja, och det är mycket beroende på att Jimmi slår inte tillbaka. För han kan ju inte ha en chans. La Hoya går ju på och är helt outtröttlig. Så att det finns ju inte en chans att han ska tröttna på något sätt. Eller vad tror du? Nej, det virker ju inte slik. Och det är ju som du säger också, Jan Alting, Ingmar, att de som angriper, det är de som sist blir trötta. Ja, nu börjar nästan folk och se om Jimmi kan komme med noen kontringer her. Prøver han seg med en direkte venstre. La Hoya går og venter. Prøver nå å finne en ny taktikk for å komme inn med en med et avgjørende støt. Jimmi låser opp. Ja, det eneste riktig å gjøre når man er presset. Det boser absolut som man ska göra nu, undan och upp med handskarna. Det är Jimmis enda chans för att ha jag för stark mot honom nu. Eftersom han har nu börjar han slå tillbaka faktiskt Jimmi. Kommer han? Fortsätta angripa. Ja. Kan vi kanske hoppa på att De La Hoya är i färden blir lite trött. Eller är det för mycket att hoppa? Ja, det tror jag inte ett ögonblick på. Nej. Jag bara sa det. Jag hoppet. Ja, ja. Men det är en mot att slå istället för att ställa sig, ja, och bara försöka ta det och gripa det i
enda chansen. Ja, knocken runde till De La Hoya. 10 ronder va? Ja, det är 10-9 till De La Hoya igen. Ja, ja, det var... 90 poäng till De La Hoya och 79 till Bredahl. Ja, det är sällan man ser att en skillnad på en, i en VM-match att den är så stor som den är här ikväll. Jag tycker det är lite synd om Jimmi att det var så. För det var ju som jag också sa tidigare att en intressant match. Den är bara för att de har bosatt upp sig på olika kontinenter. Och på så vis så vet man inte kvaliteten på det hela. Men det är ju tydligt att det är en viss skillnad. Det är det, ja. Jag får varit det så långt. Vi är igång. Från 10. Runde nummer 10, det är 3 runder igen. De La Hoya stormer på och Bredahl går i canvasen nog en gång. Och De La Hoya springer tillbaka till neutralt hjörne. 8 på Bredahl och är klar. Och nu vill jag vänta att vi får se en Bredahl, en De La Hoya som stormer på för att slå ut Bredahl. Bredahl är kört. Bredahl har kört som bara det. Tross allt, all ära till Jimmi. Han har klart att hänga med. Han har klart att varit på benen. Skulle önska nog att han kunde börja och kontra lite mer. Där kom det. Ja. Ja, det är otroligt att Jimmi kan hänga med den här farten för att han är omedveklig när han kommer in. Han är på framåmars hela tiden, De La Hoya. Ja, De La Hoya är verkligen... Han får inte in några riktiga träffar med Hoya, så att det är ju bra för Jimmi. Ja. Nu börjar ansiktet till Jimmi Bredahl och ser ganska så uppstått ut. Man kanske anar att De La Hoya börjar pusta lite. Där träffar han med en fin kombination igen. Och Jimmi Bredahl är rystet igen. Han dansar och löper närmast bort ifrån. De La Hoya stormer in för att låsa upp. Publiken buer igen. Ja, det är otroligt vilken skillnad det är på boxarna. Han hinner inte få ut den med denna ronden också, för den är över nu. Nej, det går över. Och nog en stor runde till De La Hoya. Ja, det är ingen tvekan. Det blir en annan nästa i år, eller idag, den saken är klar. Nog en stor runde till Oscar De La Hoya. Dessvärre. Dessvärre. Så är det. Det ser ut som han ger upp för ögonskadan. Och där går domaren in, nej, doktorn in och stoppar matchen. Doktorn har varit inne och stoppat matchen till fördel för Oscar De La Hoya. Vart över i hörnet till Jimmi Bredahl. Och har bestämt sig för att stoppa det. Han menar att De La Hoya var så mycket mer överlägen.